Vi har Stefan Jonsson, VD för Garo här, och så har vi ekonomichef CFO Lars Kvarnsund med också, som tar hand om siffrorna, misstänker jag. Och som brukligt är här på Remium så får ni en varm applåd för att ni ställer upp. Tackar. Välkomna till presentationen av Garo, som vi då har döpt till helt enkelt Garo ladda för framtiden, som jag tycker kan vara en liten passande titel. Garo är ett bolag som utvecklar, tillverkar och säljer produkter, vi brukar säga innovativa produkter för elinstallationsmarknaden. Och det kan vara produkter, lösa produkter som säljs ute på olika sätt. Vi ska återkomma till det. Men det kan också vara system och olika former av lösningar. Vi finns i Sverige, Norge, Finland, Polen och Irland. Och vi har tillverkning på 3 ställen i Sverige, i Småland. Och ett har en fabrik i Stettin i Polen. Totalt 311 medarbetare, och vi har en ganska stor produktportfölj med olika typer av produkter. Vi firade häromdagen 1-årsjubileum på börsen, så vi är ju i den meningen ganska nya. Annars är bolaget gammalt. Vi startade 1939. Den här bilden är egentligen för att förstå lite grann om våran värdekedja. Om ni tittar längst ut till vänster så ser ni olika former av råmaterial som då kommer in till våra olika fabriksanläggningar som producerar eller förädlar eller monterar de här detaljerna till färdiga produkter och färdiga lösningar. Och de här fabrikerna förser ju sen de olika bolagen i de olika länderna med de här produkterna som säljs då på lite olika sätt. Antingen via grossister, distributörer, eller till industri eller direkt till installatörer. Det beror lite grann var man befinner sig, i vilket land och hur den marknaden ser ut. I Sverige till exempel säljer vi allting via grossister, distributörer. Därför den marknaden är väldigt välutvecklad i Sverige och väldigt effektiv. Och man blir inte stor i den här branschen om inte man har bra avtal med distributörer och grossister. Men i andra länder kan det se annorlunda ut. Vad som sen också är viktigt att komma ihåg, det är att vi jobbar mycket med att besöka, utbilda och arbeta med på olika sätt kundens kund. Och det gör vi med kundernas goda minne. Det vill säga vi besöker installatörer ute på arbetsplatserna. Vi lyssnar vad de har för behov. Vi försöker ta reda på vad som är på gång. Det är en viktig del i vår produktutveckling. Vi får reda på egentligen hur man vill ha det och så vidare. Och det är en oerhört viktig informationskälla för oss när det gäller att fortsätta vår produktutveckling. För produktutveckling är väldigt viktigt för Garo. Tittar vi då lite på vår finansiella utveckling, så ser ni här på den här bilden att 2011 till 2013 så stod bolaget ganska still vad det gäller omsättningen. Under den här perioden så bestämde vi oss för att vi skulle satsa, och vi byggde bland annat en helt ny produktionsanläggning i Polen. Vi utvecklade och köpte en ny fastighet för vår verksamhet på Irland. Vi bytte affärssystem. Vi renoverade hela vårt huvudkontor och så vidare och så vidare. Samtidigt som vi också startade en hel del olika produktutvecklingsprojekt under den här perioden. Under de 3 senaste åren, 2014, 15 och 16, så har vi haft en tillväxt på 15, 25 och 19% på de åren. Och det som också är ganska trevligt är ju att vår rörelsemarginal har hängt med i tillväxtfasen och haft en väldigt, väldigt god utveckling. Hur kommer detta sig då att vi har kunnat förbättra våra marginaler så pass mycket? Ja, det är egentligen 2-3 orsaker. Volym är ju alltid en bra grej för ett tillverkande bolag, och samtidigt har vi också lanserat en hel del nya produkter som har gjort att vi har fått bättre bruttomarginal på de produkterna. Och vi har även gjort ett antal projekt i vår produktion för att förbättra vår marginal och lönsamhet.
Ja, om vi tittar lite grann då på de olika produktområdena som vi jobbar med, så kan man dela in det egentligen i fyra olika områden. Längst ut till vänster så har man installationsmateriel. Och installationsmateriel, det är sånt som elektrikerna eller industrin eller vissa OEM-kunder behöver. Det kan vara ett skåp, det är lösa komponenter som sitter i det här skåpet. Det kan vara en bilmotorvärmarcentral, det kan vara en campinguttag och väldigt, väldigt mycket. Gemensamt för den gruppen är att den ligger upplagd på lager och i butiker ute hos distributörer och grossister. Så det går installatören in och plockar. Alternativt beställer vederbörande på nätet eller via telefon hos grossisten. Och där fyller vi på hela tiden och det rullar och går, så att säga. I nästa låda, det står det projektaffär eller projekt. Det man gör där, det är att man helt enkelt tar de produkterna man har i den vänstra lådan och så sätter man samman dem till färdiga lösningar. Och det är någonting som ökar väldigt mycket just nu. Därför att, och det är egentligen två skäl till det. För det första är det så att det saknas utförarkapacitet ute i de, framförallt i de större städerna som Stockholm till exempel. Det finns inte tillräckligt mycket elektriker. Och vad gör man då? Jo, då köper man mera färdiga lösningar. Och då flyttar jobbet in i fabriken. Och vi får göra mer förädling och leverera en lösning som man helt enkelt skruvar upp på väggen. Och sedan ansluter elektriken och sen är det färdigt. Sen fungerar det. Och det blir mer och mer att utvecklingen går i den riktningen. Utföra kapacitet är det ena skälet. Det andra skälet är att produkterna blir mer och mer komplicerade. Det är mer teknikhöjd. Och då vill installatören gärna köpa en färdig, fungerande, kontrollerad lösning som han vet fungerar när den kommer ut på sajt. Och det är, kan man säga, det andra skälet. Inom det här området har vi vuxit väldigt mycket och växer väldigt mycket. Och det var i den här boxen vi gjorde ett förvärv för ett par veckor sedan, som ni kanske såg, ett bolag som heter Emedius. Den tredje rutan är tillfällig el. Och tillfällig el, det hörs nästan på namnet, att det har man på byggarbetsplatser där man inte har el överhuvudtaget. Eller också där man inte har tillräckligt med el. Ofta när det kommer ett stort evenemang, konsert eller vad det är, en festival eller vad det nu kan vara, så måste man hyra in en massa elcentraler tillfälligt. Och då går man till sådana här uthyrningsföretag som Kramor, Amirent, Lambertsson, Skanska Maskin och allt vad de heter. Och då hyr de ut de här grejerna, och de här hyrbolagen, det är våra kunder i det här avseendet. Och där har vi två olika områden, dels byggbelysning och vi har centraler. Och de två produkterna, de behövs egentligen alltid när man bygger om, renoverar eller bygger nytt. Sist men inte minst så pratar vi fordonsladdning, och det ska vi återkomma till lite längre fram i den här presentationen. Det är det området som växer mest hos oss nu. Ni ser att just nu svarar det för 13% av koncernens omsättning, men det sker en väldigt bra tillväxttakt där. Jag brukar säga att det fördubblar sig ungefär en gång varje år, och det är ungefär vad det har gjort om vi tittar tillbaka. Så det går väldigt snabbt beroende på att det kommer in fler elbilar, infrastrukturen byggs ut i olika länder. Så det är ett väldigt nytt och spännande område. Så längst ner där ser ni hur stor andel respektive område har av koncernens omsättning. Det här med produktutveckling, det är ju någonting vi brinner för att vi tror att det är en väldigt viktig faktor. Det gäller att komma på nya grejer, det gäller att underhålla gamla och förbättra produkter som har varit med ett tag. Och här går det väldigt snabbt. Utvecklingen inom laddområdet går jättesnabbt och bilarna ställer större krav på utrustningen, och då blir det nya versioner, och sånt gillar vi ju. Utvecklingen inom vanliga bostadscentraler, en elcentral i en bostad idag, är ju mycket större och innehåller mycket mer grejer och är mycket mer intelligent. Man har multimedialösningar, man har inte bara el utan man har internet, man har kabel-tv, man har telefoni och alltihopa samlat i en och samma låda.
Och det är ju en utveckling som har gått väldigt fort, och den har ju egentligen inte mer än 5-6 år på nacken, kan man säga. Och det är ganska snabbt i vår bransch. Vi jobbar mycket med att ha örat mot rälsen. Försöka se vad som pågår. Och naturligtvis snappa upp idéer från våra kunder, och ofta direkt från kundens kund. Ett annat element som jag också vill nämna, som vi jobbar en hel del med, det är design. Och det är inte svårt att vara bra på design i elbranschen, för vi har inte varit bra på det historiskt, va? Nästan alla centraler ni har sett har varit grå och fyrkantiga. Och det är ju någonting som vi försöker ändra på, och det har vi ändrat på. Ganska mycket, så vi jobbar ihop med industridesigner, så vi försöker göra grejerna lite mera, lite snyggare. Skulle man få syn på sin elcentral, så ska man ju åtminstone tycka att den är snygg där den sitter. Det kanske är det minsta man kan begära. Så det jobbar vi med en hel del. Sist men inte minst, utbildning. Utbildning är ju ett sätt att sälja för oss. Produkterna är mer avancerade, kräver mera utbildningsinsatser. Det är inte självklart längre hur man ska använda produkten, utan det måste man berätta om. Och när man utbildar, så säljer man. Det är så vi jobbar. Lite om produkter då, Stefan? Ja. Om vi går till nästa bild då, så kan vi börja med solenergi. Vår energiförsörjning diskuteras ju av och till, som ni vet. Det kan ju ingen ha missat. Solenergi är ju en del av vår framtida energiförsörjning, och vi tycker att det är ett väldigt spännande område. Vi säljer kompletta lösningar. Solpaneler, omriktare, det vill säga som producerar den typen av ström, växelström som vi använder. Kabel, säkerhetskomponenter, brytare, till och med fästelementen för att skruva fast grejerna på taket, tillhandahåller vi. Men vi installerar aldrig någonting, det gör vår kund. Nästa område är ju det jag berättade om, den här intelligenta elcentralen. Vi har en väldig massa olika typer av elcentraler för husfabriker, som är en väldigt stor kundgrupp till oss, för typiskt lägenheter i större städer, där bygger man på ett sätt. Renovering, ROT-sidan. När man renoverar ett miljonprogram, så behöver man en särskild central för det, och så vidare och så vidare. Det som är gemensamt för elcentraler idag, det är att de är individuellt anpassade. Förr var de väldigt standardiserade och så nästan likadana ut i alla hus. Det är de inte längre. Utan nu vill vi ha vår egen elcentral med vår egen funktionalitet och våra egna finesser. Och den utvecklingen tilltar. Så det blir mer och mer kundanpassade lösningar och mindre standard. Säkerhetsbrytare håller vi på med. Och säkerhetsbrytare, det är främst en industriprodukt. Ni ser en del av de här som ni kanske känner igen hemifrån, från värmepumpen eller tvättmaskinen eller pannan eller vad det nu kan vara. Men den stora kundgruppen här är då industri. Det här är ett område som vi har varit starka på i många, många år. Bil, båt och camping kallar vi det. Det är bilmotorvärmare, det är utrustningar för campingplatser, det är utrustningar för marinor. Och den här så kallade fritidssektorn, den växer ju, och den växer ju av ett skäl till egentligen. Och det är det att vi vill nästan ha samma bekvämlighet när vi åker med vår husbil eller med vår båt eller någonting. Vi måste ha ström, tycker vi. Vi måste ha internet, för annars följer inte ungarna med. Och vi måste ha en massa andra saker, vatten och sånt här, va, som vi hela tiden, som vi inte hade tidigare. Och det ställer ju då krav på de här grejerna. Och väldigt många av de här produkterna är idag uppkopplade mot molnet eller nätet på något sätt. Vet ni förresten hur många bilmotorvärmare det finns i landet? Den här stolpen längst till vänster. Det kan ni ju kanske inte veta, men det är norr om Gävle är det ju väldigt vanligt att man ser såna här. Det finns ungefär 600 000 sådana i Sverige. Och ungefär 60% av dem bedömer vi är Garo. Och det är ju en ganska bra marknadsandel, och där har vi en stadig och bra försäljning. Men man rör sig mot mer energieffektiva lösningar, mer uppkopplade lösningar, kan man säga.
Nästa område är ju industrikontakter, så kallade CE-don, och uttagslådor. Det här är typiska industriprodukter. De finns på Volvo, SKF, Scania och you name it. Men de finns också på de här serverhallarna uppe i Norrland. Brukar vi nämna Facebook och Bitcoin och Google och alla de här som har byggt stora hallar. De använder massor med sådana här grejer. Och där har vi levererat en hel del av de här lösningarna. Det är modulsystem som vi bygger på i fabriken i Gnosjö på väldigt kort tid. Så från order till leverans pratar vi 48 timmar. Och då är det helt kundanpassat. Det här är ett mätarskåp. Och ni har nästan alla av er som sitter här som bor i villa har ett mätarskåp som sitter ute i fasaden. Kommer de inte göra i framtiden, utan de kommer att sitta i tomtgränsen istället. För det är mycket bättre av olika skäl. Det här skåpet ni ser här är en ny standard för Sverige och Norge som vi har varit med och tagit fram. Och det där skåpet är klarat så kallad lokal produktion. Lokal produktion har man ju om man har en solcellspaket på taket. Och då måste man ju kunna både köpa och sälja el. Och då måste man ha en mätare som kan mäta åt två håll. Så man får betalt för det man säljer. Men det ställer också lite andra krav på skåpet för att klara av den här processen. Och det här är nog första gången, tror jag, någonsin när samma mätarskåp kan passa i två olika marknader. För egentligen ser de alltid olika ut i varje land. Det kan man nästan utgå ifrån. Tillfällig el har vi pratat om. Typisk elcentral, typisk belysning. Så den behöver vi inte orda mycket mera om. Och nästa produkt är ju då fordonsladdning. Det ni ser här, det är två produkter i vårt sortiment. Den längst till vänster är en hemmaladdare. När man har köpt en elbil så behöver man kunna ladda hemma också. Och man behöver kanske i regel mer än en. Man har en hemma och man kan ha en i sommarstugan också eller på landet. Och den produkten den tillverkar vi i vår polska fabrik. Den är egenutvecklad såklart. Och plastdetaljer produceras i Gnosjö, montering, provning, testning sker i Polen. Den lite längre, större produkten det är en vad vi kallar en semisnabbladdare. Den laddar lite snabbare, är lite större. Den står typiskt ute i publika eller semipublika miljöer. Det var den här produkten som vi fick en stor order till Swedavia för några veckor sedan. Där vi kommer att utrusta alla landets flygplatser med ungefär 550 stycken sådana här laddare kommer att stå lite runt om i landet hos Swedavia. Som då bygger upp. Den står också typiskt i parkeringshus. Om man tittar efter dem när man kör ner och parkerar här i Stockholm så kommer man att hitta garoladdare lite överallt och så vidare. Det är typiska användningsområden för den produkten. Och sen nästa bild visar då en snabbladdare. Och de här snabbladdarna de använder man när man har riktigt bråttom. Till exempel McDonald's. Har snabbladdare därför att det tar ungefär 15 minuter att äta en hamburgare och då vill man ladda bilen på 15 minuter också. Nackdelen med att ha så bråttom är att man får betala mycket mer för själva enheten. Den här kostar kanske 250 000 kronor. Den semisnabba kostar mellan 20 000 och 40 000. Och hemmaladdaren kanske kostar mellan 5 000 och 10 000 beroende på hur de är utrustade. Så att ju mer bråttom man har, ju dyrare blir det. Lite finansiell information då kring hur 2016 och fjärde kvartalet avslutades. Och vi hade ett väldigt starkt fjärde kvartal med en tillväxt på 20% och för hela året då 19%. Framförallt var det i segmentet Sverige som växte väldigt bra i fjärde kvartalet med hela 29% och med 20% för hela 2016. Vi hade en god tillväxt i alla de olika produktområdena som jag nämnt. Framförallt så hade vi en väldigt god tillväxt i det som har byggrelaterade produkter. Och vi växte snabbare än marknaden, framförallt på laddsidan. Övriga marknader i fjärde kvartalet 5% och för helåret 17%. Att vi inte växte mer än 5% i fjärde kvartalet hade väldigt mycket
att göra med att vi hade tuffa jämförelseperioder, framförallt för den norska marknaden för ladd. Och vi ser ju en fortsatt stark byggkonjunktur, och det tror vi kommer att fortsätta ett tag till. TV-sändning, vet du. Hur har marknaden vuxit generellt för er? Så TV-tittarna är med också. Så TV-tittarna är med, ja. Om man tittar på när vi har vuxit 19% eller någonting i den stilen, eller till och med det var ännu mer 29 i Sverige, så kan man säga att den svenska elmarknaden har under den perioden vuxit med ungefär 6%. Så 6% är ganska bra tillväxt i elmarknaden i generell mening. Vi brukar tycka att vi vill växa dubbelt så fort som marknaden. Men i det här fallet så är det ju lite till, va? Är det organisk tillväxt då, eller är det så att nya produkter har tagit till nya marknader? Nu vill den inte alls. Är det organisk tillväxt eller är det också nya produkter? Ja, vi räknar ju nya produkter som organisk tillväxt då. Men det är en blandning av nya produkter, nya produktlanseringar och bättre volym i befintligt sortiment, kan man säga. Men de nya produkterna har ju såklart hjälpt till en hel del. Tittar vi på vårt rörelseresultat då, justerade för noteringskostnader, så steg det med hela 38% för 2016. Från 62 miljoner till drygt 86. Och marginalen, som ni såg tidigare då, från 11,3 till 13,1. Och som jag nämnde innan, så är det förbättrade bruttomarginaler på grund av bättre volym och nya produkter. Men framförallt också en väldigt stabil omkostnad. Vi har kunnat växa på befintlig organisation och befintlig kostnad. Vi har en stark balansräkning med en nettokassa vid årsskiftet på dryga 17 miljoner. Och vi har föreslagit stämman en utdelning på 2,85, vilket är då 50% av nettoresultatet. Våra finansiella mål, som vi har presenterat tidigare, är ju när det gäller tillväxten, så vill vi växa med minst 10% organiskt över en så kallad konjunkturcykel. Vilket innebär ju då att just nu när det är goda tider så ska vi växa mer för att hålla det här. Vår lönsamhet ska också där vara 10% på ett rörelseresultat över en konjunkturcykel. Vi vill avkasta minst 20% på vårt egna kapital. Vi ska inte ha en soliditet som är lägre än 30%. Och vi har som målsättning att dela ut 50% av vårt nettoresultat. Det är väl nästan sista bilden, och jag tänkte bara jag skulle nämna, som inte finns någon bild, om man tittar nu på hur vår aktieägarstruktur ser ut per sista december, så de tidigare ägarna då, tre stycken, har ungefär dryga 50%. I samband med noteringen fick vi in två så kallade Kone-investerare i Svolde och Vetterleden, som har 7% vardera, och därefter kommer Nordea och Lannebo. Där har ni de 5-6 största ägarna. Tittar vi på den här sista bilden då, så Fagaro har ju organisk tillväxt varit vårt mantra egentligen genom alla år. Vi har inte varit någon förvärvsmaskin, och det har inte varit tidiga ägares mål att förvärva, utan framförallt bygga det här på en stabil grund med organisk tillväxt. Det vi tittar på och har tittat på också genom åren, det är ju framförallt produktutveckling. Att vidareutveckla nya eller befintliga produkter. Lägga till nya områden. Som till exempel det här med elbilsladdare då, som kom in 2008-2009. Och vi tittar ju även då utifrån produkter på nya geografiska marknader. Ska du nämna lite om den översta delen, Stefan, när det gäller förvärv? Ja, när det gäller förvärv så tittar vi ju på det på lite olika sätt. Vi brukar säga så här, vi tittar ju inte efter förvärv inom områden som vi inte kan eller förstår oss på. Det tror vi är viktigt. Men vi tittar också på ny teknik.
spjutspetsteknik som vi kan vara intresserade av, som ska tillföra någonting till vi redan har eller utveckla någonting som vi redan har. Vi tittar givetvis också på nya geografiska marknader som kan också vara ett intressant förvärvskriterium också för exempel. Oss. Exempel på nya marknader kan ju vara på produktområden. Ja, om du tar det här senaste produktområdet vi har, till exempel elbilsladdning. Det knyter ju väldigt nära an till det vi har hållit på med i många, många år. Det kan vi så att säga. Och vi släpper ju hela tiden nya produkter som gränsar till det vi redan gör idag eller som tillför någonting. Den här mediacentralen jag nämnde innan var ju också ett exempel på det. En uppkopplad bilmotorvärmastolpe som kommunicerar med nätet och skickar hem elräkningen till folk är ju ett annat exempel. Så det växer hela tiden inom det området kan man säga, även på produktsidan faktiskt. Det var sista bilden. Mm. Tack för oss alltså, ser det ut som. Ja. Ja. Jag går igenom en försvarlig mängd bolag varje år alltså. Det är hundratals. Ja, det tillhör undantagen att jag ser 20% försäljningstillväxt med så att utan att det är något företagsförvärv inblandat. Alltså. Hur 17 klarar ni det? Och nummer två, hur klarar ni att hålla borta konkurrenter? För det här måste ju vara som så att säga sockret till flugorna eller någonting sånt när man visar såna här siffror. Jo, men det är det ju. Och konkurrenter brukar jag säga behöver man ju aldrig oroa sig för de finns ju där hela tiden, va? Så att det är ju bara att man måste fokusera på det man själv gör och se till att vara duktig på det och se till att produkterna man tar fram att de kunderna gillar dem helt enkelt. Och jag känner kanske en viss delaktighet i att jag har faktiskt fått vara med och påverka någonting i det här. Det tror vi är ganska viktigt. Och sen är det ju att tillväxt och produktutveckling, det sitter ju lite i vårt DNA, vad vi gillar ju det och vi pratar väldigt mycket om det hemma. Och då tror vi att det är liksom en del i kulturen i bolaget, i varje fall inbillar vi oss att det är på det sättet. Och det gör ju det att vi växer inte vi något år historiskt riktigt dubbelt med marknadstillväxten, då känner vi oss kanske inte riktigt hemma. Men alltså en elstolpe till elbilar, det känns i mina ögon som någonting som de andra konkurrenterna med produktutveckling inpräntade i DNA också skulle uppfinna och ta upp kampen med. Alltså. Men det gör de inte. Eller? Jo, visst gör de det. Det finns ju naturligtvis flera aktörer. Och man kan säga ju mindre enheter, om vi tar den här skalan jag pratade om innan, om vi tar hemmaladdare, där finns det kanske flest konkurrenter. Semisnabba, inte så många. Det är 2, 3, 4 stycken här i norra Europa. Och om vi pratar snabbladdare så är det kanske också 2, 3, 4 stycken. Så att det är en begränsad mängd som fokuserar väldigt mycket på det här. Och då handlar det om utveckling. Det handlar om att göra ett bra jobb när man ser till att stolparna kommer upp. Och det handlar om att man är duktig på eftermarknad och service. Men om jag nu ska köpa en sån här stolpe som jag känner lite placerarna ser som okej, det är den framtida höga tillväxten. Varför ska jag köpa just era? Ja, för det första så är ju vår stolpe väldigt anpassad för nordiska förhållanden. Vi har jobbat med stolpar som sticker upp i backen i 40-50 år och vi vet svårigheterna med väder och vind och kyla och alltihopa det här som kanske inte en aktör från södra Europa vet på samma sätt. Så där har vi en erfarenhet och den pratar vi gärna om. Sen tycker vi att funktionaliteten i våra stolpar är väl så bra som en del andra vi ser ute på marknaden. Det, och det pratar bra. Vi om. De måste ju vara bättre så som ni störtar iväg. Ja, de är nog bättre. Vi är lite försiktiga av oss när vi tycker inte om att skryta. Men de är bättre, kan vi vara eniga om. Och sen naturligtvis så ser ju kunden ett värde i att ha leverantören hyggligt nära sig om någonting händer, någonting råkar ut. Och då vill man veta vart ringer vi, hur kan vi få hjälp att komma igång och igen och så vidare och så vidare. Och det klarar vi av bra i de marknader vi finns. Vad är er marknadsandel för de här stolparna? Ja, vi bedömer ju att... Ja, förlåt. TV-tittarna måste vara med. Förlåt. Vad är marknadsandelen på stolparna här?
Ja, vi bedömer att vi är en ganska klar marknadsledare om vi tar hela segmentet hemmaladdare, semisnabba, snabba. Att vi har en ledande position i Sverige, Norge och Finland. Och det är ju där vi i huvudsak då har jobbat med hittills med de här lösningarna. 50%? Nej, vi är över 50%. Produktutvecklingskostnader menar du? Hur stor andel av omsättningen har ni i produktutveckling? Den ligger på drygt 1% ungefär, inte mer. 1-2%. Får jag fråga samma med det? Har ni patenter någonstans i släpp? Nej. Finns det patent? Väldigt få patent. Vi har hela tiden haft en grundtro att hellre än att försvara och lägga ner mycket kostnader på patent och sånt här, så har vi hellre lagt de pengarna på produktutveckling i en marknad där det går fort. Och det kan man naturligtvis diskutera om det är rätt, men vi har gjort det och vi kopier och efterföljare, det blir det ändå på ett eller annat sätt, men vi har lagt våra pengar på produktutveckling, och så att vi är inte stora på patent och har inte jättemånga produkter skyddade via patent, det har vi inte. Ja. Jo, jag har en fråga beträffande vad är det som hindrar en geografisk expansion? Är det så att det är väldigt olika bestämmelser, standarder och sådant för hur man ska utforma de här elkablagen på olika föreskrifter och vilka, eller är det då väldigt stark inhemsk befintlig konkurrens där? Du kan bara utveckla liksom, de större marknaderna, till exempel Tyskland och England. Ja, det där var en lång fråga igen alltså. Kablage, alltså anpassningar och sådana bitar. Vad handlar det om man ska gå på utländska marknader? Det var i princip det du pratade. Det är olika mellan olika produkter. Om vi tar vårt nyaste område, fordonsladdning, så är det område som är mest standardiserat och lättast att gå ut med i ett europeiskt perspektiv. För där ser allting lika ut i Europa. Går du till sin andra produkter så kan det vara väldigt olika av två skäl. Det ena är sedvänja, att elektriken tycker om att det ska se ut på ett visst sätt. Och det andra är att faktiskt lokala bestämmelser säger att det ska se ut på ett visst sätt. Och då gör vi ofta så att vi gör våra plattformar så att de är anpassningsbara mellan olika marknader. Men det finns ett undantag i Europa som inte är lätt, och det är England. För England har British Standard och det är inte likt någonting annat. Och det kräver mycket mer produktutveckling. I alla andra länder kan man använda gemensamma plattformar och anpassa dem. Det är väl egentligen det korta svaret på din fråga. Ja, skönt med Brexit med andra ord. Alltså. Så försvinner bort bara helt. Ett exempel, för att ge ett bra exempel på det, är ju att vi har funnits på Irland sedan 1982. Som har en infrastruktur som är väldigt lik den svenska. Och det är mycket anledning till att vi finns där. Ja, det var ju Siemens som tog elektricitet till Irland. Och därför har Irland ett europeiskt system. Det enda de har av det brittiska, det är stickkontakterna. Det gillar nog. Ja, jag hade en fråga där. Vad är maxkapaciteten på snabbladdarna respektive semisnabbladdarna? Vad är maxkapaciteten på de olika laddarna? Idag pratar man ofta om 50 kilowatt för en snabbladdare, men det ökar hela tiden kan jag säga, och det beror rätt mycket på infrastrukturen, kablar och transformatorer och sånt där runt omkring, hur pass kraftfulla grejer man kan sätta upp. På en semisnabb så pratar man om hälften så mycket, eller 20-22 kilowatt ofta. Och på en hemmaladdare mycket mindre, för då är det ju anpassat till hur mycket man kan säkra upp sitt hus eller vill säkra upp sitt hus där hemma. Johan, vad säger du om det här? Får jag lov att presentera Johan Nilsson, den som specialbevakar Garo bland många andra företag här hos oss på Remium. Vi sitter två stolar bort. Vad säger du om det här, Johan? Har du några smarta, intelligenta frågor att ställa till herrarna här? Ja, jag kan börja och tacka för en bra presentation. Och hittills bra frågor från publiken också, får man säga. Ja, sluta. Ja, okej, nu ska jag sluta snöja då.
Jo, förvärv. Som ni var lite inne på vad ni letade efter. Men jag tänker något som ni inte har nämnt är hur ni ser på styrningen av det hela som ägare. För det är ju också ganska väsentligt hur säljarna, hur enkelt det är för dem att bli en del av Garo om de vill sälja till er. Hur stor del är autonomt eller om ni kan tänka er ta andel av deras varumärke eller om allting ska bli integrerat och så vidare. Ja, men vi jobbar ju mycket med varumärket Garo och vi vill ju att det ska stå Garo på grejerna och det är så vi tänker. Sen har vi ju många gemensamma funktioner som vi vill utnyttja i ett sånt här sammanhang. Vi kan ta det senaste förvärvet som ett exempel. Där sker ju just nu en samordning både med varumärke, med marknads- och säljaktiviteter, inköp och faktiskt också produktion. Så att vi tänker ganska mycket samordning när vi tänker förvärv. Därför att vi tror att det är effektivast att tänka på det sättet och man får bättre synergier om man gör det. Sen vet jag att det finns andra skolor också där man tänker att jo, men de ska leva vidare med sitt eget varumärke och alltihop där. Men i vårt fall, jag menar vi är inte ett gigantiskt bolag så vi tror att vi har en bit kvar till vi hamnar i den typen av problem om man säger så. Va? Så vi tror på mycket att integrera och jobba vidare med varumärket Garo. Okej, tack. En följdfråga där som kan vara intressant för gällande förvärv också. Har ni någon pipeline, någon lista med förvärv eller är det mer så här opportunistiskt när möjligheterna dyker upp? Hur ser det ut? Nej, vi har en target list och försöker jobba med det för att det gäller ju att se till att de här olika objekten kommer att passa in hos oss. Och det som jag sa innan, vi ska kunna det. Vi ska förstå affären. Det ska kunna läggas till och ge någonting. Och stämmer det inte med, och det ska också finnas en bra ledning. Men stämmer inte de här kriterierna, då är det inget för oss egentligen. Utan då hoppar vi nog hellre. För vi känner att vi har inte så jättebråttom. Utan det är viktigare att det blir rätt och lönsamt. Hur lång är listan? Den varierar. För många gånger kan man säga så tittar man på olika bolag och sen stryker man från listan när man har tittat på de här olika sakerna. Jag vill inte gå in på hur lång den är eller hur kort den är utan jag bara konstaterar att det finns en lista och vi tittar enligt och följer den här mallen som jag alldeles nyss berättade om. När ni har köpt ett bolag då ni är ju upptagna som 17, vad är det för folk som då kommer in och tar hand om det och gör det till ett bra förvärv? Ja, i det här fallet nu som det här bolaget som vi nu har köpt, Medius, där är ju då den personen och den ledningsgruppen som jobbar med projektaffärer som har fått det här i sitt knä och jobbar nu med ett 100-dagars program för att integrera det hela och ha klara uppgifter. Så där är vår insats inte jättelik mer än att vi har koll på att det blir som vi vill att det ska bli så att säga. Säljer ni ut några delar är det, i strategin eller passar allting in? Ja, strategier, det jobbar vi med. Vi sitter alltid ner en gång om året och utvärderar vår strategi. Och precis som allting annat så förändras det ju över tid. Så det är klart att vissa saker som vi hade på vår strategilista för 10 år sedan, de finns där inte. Men det finns ett antal nya saker som vi tycker är viktiga strategiskt. Men grundbultarna finns där och de är nog rätt mycket de samma egentligen för oss. Men det är klart att vissa saker är inte lika aktuella idag som det var för 10 år sedan. Så är det ju. Marginalmålet som ni har. Det har ju på 10% EBIT-marginal. Det har ju vida överstigit nu senaste tid. Även om det är mätt över en konjunkturcykel som du var inne på tidigare. Men finns det någon anledning att se över det? Hur går tankarna där? Den får du svara på, Lars. Nej, vi har väl inte, som sagt, vi har varit i noterad miljö ett år. Vi har ingen anledning att känna att vi kommer att ändra på det, åtminstone inte på kortare sikt. Det är ju så här att den här marknaden rör sig upp och ner och tittar vi över en cykel då som kanske är 6, 7, 8 år så bedömer vi att målet kvarstår och det där vi ska klara så att säga och infria. Och var är ni just nu i marginalmålet? Jag måste alltså, kliva in här för jag tyckte det var lite otydligt. Alltså. Ja. Var är ni just nu i marginalmålet? Eller? Ja.
Vi levererade ju en marginal på 13,1% 2016. Och målet är ju då 10%. Och tittar man historiskt så är det ju på en bra nivå. Vi är väldigt glada för den marginaltillväxten vi har haft. Så att svårt att svara på, men historiskt sett är det ett väldigt bra rörelsemarginal 2016. Vi hade en fråga lite längre ner. Hur stark är marknadsandelen på snabbladdare? Vi bedömer att de två stora aktörerna i Sverige, Norge, Finland, de heter ABB och Garo. Och för ett tag sedan när vi gick igenom antalet levererade snabbladdare så var det ganska exakt 50-50 på just den produkten. Men sen får man vara ödmjuk och säga att det där får man ju räkna på lite med jämna mellanrum för att se vad den är exakt per idag, vet jag inte. Men när vi tittade på det här förleden var det så. Tänker ni höja kapaciteten? För ABB ligger väsentligt högre, får vi reda på här. Ja, det gör vi. Och vi har alltså snabbladdare som har högre kapacitet än 50 kilowatt. Vi har alltså upp till 300 kilowatt. Men det ställer alltså väldigt stora krav på infrastrukturen. Och det ställer också krav på bilarna som ska kunna ta emot så mycket ström. Så att det är inte självklart att man installerar så mycket mer kapacitet. Det handlar mer om tyngre fordon och bussar och liknande saker, kan man säga. Men tendensen är nog att effekterna kommer att gå upp på sikt, det tror jag också. Och jag tror också att utbyggnaden av näten kommer att stödja en sån utveckling framöver. Så det är rimligt att tro. Så att om vi tänker höja effekten, svaret är ja, det tänker vi göra. Och vi tror att marknaden kommer att se ut också så framöver. Staten satsar nu under föreskrivet mycket pengar för att det ska lyckas ladda i bostadsområden, garagen, bostadsrättsföreningar, det är tusen sådana. Har ni produktionskapacitet för att kunna hänga med där? Kan ni svara upp emot statens förväntningar på att ni ska kunna leverera allt som staten vill att ni ska göra i bostadsområden liknande? Vi har ju byggt ut och bygger faktiskt ut just nu produktionskapaciteten, och det har vi gjort eftersom utvecklingen har varit en fördubbling varje år, så har det ju ställt krav på att man hela tiden ökar kapaciteten. Så det gör vi, och vi tror, vi är inte oroliga, utan att vi kommer att kunna hinna med och ta vår andel av kakan. Dessutom tror vi att vi har produkter som är ganska bra för just bostadsrättsföreningar och den. För där kommer nu en andra våg. Jag menar, vi pratar om vad gör man längs motorvägar och McDonald's och bensinstationer och så vidare. Det är en sak. Men sen nästa våg blir ju, det blir hemma, det blir bostadsrättsföreningar, det blir parkeringshus, garage och liknande. Och då gäller det att ha rätt produkt som passar i de sammanhangen. Och det har vi. Så att det tror vi. Vi är inte för ögonblicket sömlösa över det i alla fall, utan vi försöker hänga med kapaciteten allt efter den efterfrågan som finns. Johan? Angående inträdesbarriärer. Det skulle vara kul att höra lite om så här vikten att finnas med i distributionskanalerna som faktiskt är så som man säljer i branschen och runt omkring det. Det är ju så här att i den här världen är det nog ganska tydligt att de stora, och vi tillhör en av de stora i det här sammanhanget, de blir större och de växer mer relativt sett. De som är nischaktörer och små aktörer har nog generellt lite större problem. Därför att man tycker nog från många håll, både installatörer och grossister, att man har för många leverantörer. Och vill då att de som redan är etablerade ska ta en lite större del av kakan. Den diskussionen pågår, och det är inget nytt, för den har bilindustrin fört i många år och även andra, att man vill se den typen av utveckling.
Inträdesbarriärerna idag att komma in är rimligt höga skulle jag vilja säga. För det handlar om system, det handlar om att vara känd, det handlar om varumärken, det handlar om att vara lagerlagd och förstå processerna och så vidare. Så det är inte jättelätt att komma in och bli etablerad på de här marknaderna. Det är det faktiskt inte. Om man ska gå in i ett annat land, är det förvärv som gäller då eller går det att organiskt bryta sig in i Tyskland till exempel? Det går att bryta sig in, men det är klart att det är lättare och snabbare med ett förvärv. Tyskland som du nämner är generellt sett en ganska tuff marknad att gå in i, för där det finns många inhemska aktörer, många inhemska tillverkare. Så att det är inte det lättaste landet i Europa. Det finns många kanske som är mer tilltalande, men visst går det. Och vi har ju hittills bara gjort det genom att vi själva har startat bolag i respektive land, kört igång, etablerat oss och lyckats med det. Men vi utesluter inte möjligheten att förvärva, som vi har i vår matris här, att förvärva något bolag för att komma in i en marknad. Det tycker vi kan vara en helt okej väg framåt. Vilket är det lättaste i Europa då? Du sa Tyskland var inte det lättaste i Europa. Tyskland är inte det lättaste, för det finns många så att säga konkurrenter som är väl etablerade i Tyskland. De lättaste är ju alltid att jobba i närområdet, där man känner kultur och där man kanske är rimligt känd och så vidare. Aldrig lätt, men lättast kanske det är i närområdet egentligen. Så ju längre bort man kommer, ju svårare blir det. Och riktigt svårt i Europa är ju England. Men det var vi inne på tidigare. Ja, när vi Brexit. Johan? Det skulle ju vara kul att höra lite om man tänker konkurrenterna. Om det finns, måste ju finnas något annat bolag som ni tycker är duktiga, som kanske ni till och med ser upp till, vad vet jag. Kan du, om du är tvungen att nämna någonting, för det är kul som investerare att veta vilka man kan kika på också. Absolut. Nej, men vi har ju tur på ett sätt att vi har väldigt många duktiga konkurrenter, för det är ju alltid bra för en bransch. Och det utvecklar, det tvingar en själv att vara på tå. Och då kan man säga, vi har ju ingen enskild konkurrent som träffar oss över hela vårt produktsortiment. Det är olika konkurrenter inom olika områden. En väldigt duktig konkurrent är ABB. En annan väldigt duktig konkurrent är Hager, som jobbar inom ett visst segment här vi har, va? Det finns konkurrenter som heter Siemens och andra liknande. Så jag har flera stycken som jag tycker är duktiga som vi tittar och säger vad gör de och så vidare. Och kanske de någon gång tittar lite på oss med, vad vet jag. Vi hade en fråga från publiken och sen... Expansion österut i frågan. Ja. Naturligtvis, vi jobbar just nu med en expansionsplan i Polen, där vi då har historiskt tillverkat ganska mycket i Polen, och där vi har varit i Polen sedan 1997, så det är ganska länge. Och nu rullar vi ut en satsning, där vi kommunicerat tidigare, i den polska marknaden, som avser i första hand ladd, men också även andra produkter. Så det är ju ett exempel på närområdet, österut, mycket spännande, intressant marknad. Baltiska länderna är naturligtvis också intressanta för oss på sikt, absolut. Det är närområde. Det är närområde. En fråga till från publiken. Hellre den än ens egen. Alltså.
Jag måste bara ta det, för det får inte bli för långa frågor. Kan ni ta på er ett utbildningsbehov, en utbildningskraft som gör att fler vill installera era stolpar och ladddon? Vi gör det ganska mycket faktiskt, men säkert inte tillräckligt mycket, för det händer väldigt, väldigt mycket. Men det är alldeles rätt som du säger, säkerheten är väldigt viktigt. Och här pratar vi om höga, konstanta laster över lång tid, och det är det som gör att det skapar problem i de här typen av utrustningar. Så det är viktigt att man har rätt utrustning. I Norge har man till och med gått så långt så där förbjuder man nu laddning med sån en vanlig stickkontakt, för att man har sett för mycket incidenter kring det hela. Så visst, vi har ett jobb att göra där, ingen tvekan. Det är en fråga där och sen en där. Elbilarna är ju i början på sin fantastiska expansion. Jag undrar, hur många år framöver tror du att du kan dubbla försäljningen på laddare varje år? Hur många år framöver ska du dubbla försäljningen på laddare varje år? Ja, det är en riktigt tuff fråga det. Men vi tror ju att det här är early days när det gäller elbilar och utbildning. Varje tillverkare med någon självaktning av bilar har ju nu antingen en ny elbil eller så kommer det någonting nytt. Så att det blir en bra tillväxt på antalet bilar i marknaden framöver, det tror jag nog är ganska säkert att säga. Och sen om du tar och multiplicerar antalet sålda bilar med 0,1, så har du ungefär behovet av semisnabba eller semipublika och snabbladdare. Dock inte hemmaladdare, för där är mer förhållandet 1:1. Då har du, och det här är ju officiell statistik som är kommunicerad. I Norge är det 0,12, så de är lite före oss. Men de har hälften så mycket bilar. Ja, men de har tre gånger så mycket elbilar som vi har. Ja, norrmän är också lite galna. De får ta ett Brexit. Vi har en sista fråga från publiken. Ja. Jo, du nämnde det här tidigare att ni jobbar väldigt nära med kunden och kundens kund. Och då tänker jag på det här, det finns en tredje variant att komma in i andra länder. Ni får följa med svenska då, företag som arbetar utomlands. Och då tänker jag på det här väldigt duktiga och visionära Nova. De var väldigt visionära. Ja, namnet fastnar bara inte. Bonava. Som har en hel del produktion i Tyskland. Kan ni följa med andra svenska företag ut på marknader och ligga så att säga bakom dem och leverera era don? Ja, det kan man, men det är inte självklart att det går till på det sättet, för att man vänder sig gärna till lokala aktörer, och ska man lyckas måste man vara lokal i det landet så att säga. Det är så ungefär det går till. Så det är inte riktigt så enkelt som att bara hänga med ut, vill jag påstå. Johan, då får du sista frågan. Någon fördel ska vi ha som arrangörer i alla fall. Ja, det tycker jag också. Jättebra. Gnosjö, som ni stationerade i. Nackdelar där, jag tänker, kan det finnas någon nackdel i form av att attrahera personal? Och sen även då en följdfråga på den också, Gnosjöandan. Hur uttrycker det sig i Garo, eller gör det på något sätt? Jag tänker på förvärvet här i Medius, det var ju ändå i trakterna. Mm. Ja. Om man börjar med din sista fråga, säger hur Emedius och Gnosjöanda. Ja, den som startade Emedius jobbar hos oss en gång i tiden. Och det är lite typiskt Gnosjö, avknoppning. Och nu i det fallet så är ju cirkeln sluten, kan man säga. Så visst, Gnosjöandan lever, och den, det är ju en väldigt innovations- och innovatörs- och entreprenörsinriktad miljö vi lever i. Och det tror vi är bra, och det är klart att det smittar av sig på oss och från oss förhoppningsvis också. Den andra delen av din fråga, hur attraherar vi arbetskraft? Det här med att attrahera rätt arbetskraft, det diskuteras ju hela tiden. Och vi är ju alltid som företagare oroliga för det. Vi har hittills alltid löst, vi har alltid fått tag i det folket vi har behövt. Och jag säger inte att det alltid är lätt, men vi har klarat det, vi har klarat uppdraget. Och det tror vi väl kanske att vi kommer att göra även i framtiden. Men visst, det är fördelar och nackdelar att ligga där vi ligger. Men vi tror att det är mer fördelar än nackdelar i alla fall. Så
Vi tycker att vi är komfortabla med att ha Gnosjö som bas. Väldigt lojal, kunnig, bra personal som stannar hos oss länge. Stor fördel. Lars? Jo, jag vill säga att en fördel faktiskt, vi har fått mycket frågor när vi har varit runt, hur är det att vara noterad och så vidare. Och där har vi faktiskt en stor fördel genom att vara noterade. Vi ser det i våra senaste rekryteringar att ansökningskvantiteten har ökat betydligt. Och det tror jag har med att göra att vi blir lite mer publika, vi blir kända. Man vill komma till ett noterat bolag. Jättekul. Roligt också att höra ett Gnosjöföretag som faktiskt säger att det finns nackdelar med att ligga i Gnosjö. Det har jag aldrig hört. Ovanlig öppenhet. Ni får en varm applåd som avslutning. Thank you.